har den här dagen varit hittills? Piss, dåligt väder, men det var kul att spela fotboll. Det är ju det viktiga. Hur har fotbollen gått då? Gått helt okej. Alltså, hur är det att få komma iväg och göra någonting annat än vanliga skoldagar och få göra såna här grejer? Roligare än att vara i skolan. Vi är här för att genomföra vår fjärde klasskamp, som är vår olika skolturnering. Vi bjuder in diverse skolor på Södra Stockholm för en hel dag med fotboll och skratt och kamratskap helt enkelt. Vi står inomhus med en anledning och tittarna ser en jacka och hur förutsättningarna är idag, men ni kör ändå. Ja, vi kör. Det var absolut inte de bästa väderförhållandena, men det man märker med barnen är att de tycker bara det är kul att spela och springa i regnet. Men absolut, vi har haft bättre väderdagar, absolut. Vad är Stenas roll här? Ja, det är väl att idag är det att försöka få fram lite kämpaglöd och vara lite närvarande och peppa de här hårdingarna som är här idag i det här regn och väder. Men för att det är en bra grej som Stena vill vara med på och se till så ungdomar rör på sig. Och, ja. Hur har dagen varit? Ja, regnig har det varit. Det har varit extremt regnigt. Jag har redan bytt kläder en gång här. Men det är fantastiskt att se alla ungdomar som spelar trots allt och är där ute på plan när det är sånt där oväder som det har varit idag. Och de kämpar på och det är verkligen roligt att se. Men det kunde ha varit bättre väder, det kunde ha varit. Och Nala, hur många matcher har du hunnit med hittills? En. Hur gick den matchen? Ja, det gick sådär, men det gick okej kan man säga. Men vad tycker du om att få komma hit och spela fotboll istället för att gå i skolan idag? Ja, jag tycker det är roligt, men det dåliga är ju vädret, men annars var det roligt.